Och då kanske Dio Williams har med sig Ormo centralt. Kommer passningen mot Ormo. Här är Johan Ormo fri för en kvittering och där sitter rättet. Johan Ormo får en riktigt het chans och då är det mål. Han är livsfarlig när möjligheten kommer och det är kvitterat på Norrporten Arena. Johan Ormo med sitt 10:e allsvenska mål efter 56 minuters spel. Och det är Fällman som ligger bakom det. När Danielsson har tryckt fram och missat passningen, det är han som får ta på sig spelvändningen. Och sen är ju avslutet fenomenalt.